Så! I den här uppgiften så ska jag bestämma fprim roten ur pi om f av t är lika med det här. Från början så kan man ju tycka att den här ser jättekonstig ut och den verkar jättesvår. Men! Det vi måste komma ihåg är följande. Och nu tänkte jag göra en liten ruta här. Om jag har en primitiv funktion som bestäms av någonting från till exempel 1, 0 till t här. Det som finns här. F av t lika med det här. Det som finns här. Det måste ju vara derivatan av det här. Så. Därför att när jag tar det här så det jag får fram är ju följande. f av x är lika med integralen 0 till t. Eh, f' prim av x dx. Det jag får fram och det jag beräknar när jag kör integralen, det är ju den övre integralsgränsen stora f av t här. Minus stora f av 0. Sådär. Så. Så det som jag gör när jag ska ta och beräkna prim pi här. Det är att jag använder mig av det som står här inne under integralstecknet. Eller före, efter integralstecknet och före dxet, Och det är där jag stoppar in mitt, min punkt. Så det här prim av roten ur pi. Det är detsamma som kos. Och så sen har vi parentes roten ur pi i kvadrat. Roten ur pi i kvadrat det är detsamma som att skriva cos för pi. Och cos pi det är detsamma som att skriva minus 1. Så, så svaret på den här. Svar minus 1. Klart!